börjar lagga ner. Fan. Min dator, eller jo, eller nej. Det laggar fan. Ska hålla på? Man får en panik i det. Det där ser jag i streamen, nu ska jag se det priset på oss. Nej, det är ju till det. Hör! Håller på tabben. Han körde över mig igen. Han tog det. Du ska fan inte spela det här spelet. Skjuter ballen. Oh my god. Du kan inte hoppa ur bilen.